Det var tent. Det var julen bare det. Og steinet bygget 104 år gammel sen på... Lyst. Ja. Men sen har jeg sett Eroica, Beethovens musik. Och där har vi sett svart 60 minuter. Du måste sjunga, kompis, vad är det du berättar? Okej, jag ska sjunga. Ska jag spela in när du sjunger? Hur lång tid tar innan man får? En timme. 16 minuter. Okej. Okej, jag ska lära dig att sjunga. Jalla, du måste sjunga, kompis. Välkomna till Gurkans kebab. En kebabstation för kunder, stora som små. Kom hit med beställningarna, vänner. Det bästa kebab här kan ni få. Och glöm inte bort att livet är kort. Här har vi, vad är du? Bessim. Bessim med vänner som hjälper er till en fantastisk måltid. Men okej. Andra strofen i min sång, det var så här. På våren var du här, sommaren slutar snart. Hösten med socknat skrämmer. Kan du inte rappa lite? Vintern kommer så klart. Tank, du-du-bam, buksibam, och va. Alltså, nej, men nu har jag förlorat min... Men jag återkommer till det här.